这样子弄的。 Ja, nu kör vi uppåt. Ska vi ta en åktur på den här, tror jag? Ska jag ta en åktur på den här, tror jag? Vad händer om du bara trycker den där knappen en liten stund? Och så... Jaha. Vissa av de här, de brukar ju åka även om man kan hålla hit knappen. Plan 6. Stöd öppna.